Det var en dag så såg jag en dansk tidning, en recension av en bok som heter Astrids liv i bilder. Och så läste den här recensionen och så berättade den historien om att Astrid blev gravid och att hon fick fly från Sverige och föda barn i Danmark och hon fick lämna barnet. Det där var liksom kick-off för min undran om många, många års intervjuer och research och prat och skrivande. Klara det här. Kom, du ska nå ditt tur. Astrid födde ju honom, men hon fick inte vara med honom. Så hela den här smärta och längtan efter att få vara med ett barn och också detta att hon själv var barn när hon födde honom, det tror jag har varit jätteviktigt för, alltså man kan säga det var trauma, så liksom gjorde hela hennes drift och lust och att hon inte kunde låta bli.